Hej Logan, jag är fett trött. Så jag tänkte göra en snabb liten videoblogg. Oj, vad det lät fint. Jag är typ så här fett trött. Idag har vi gjort, eller jag har gjort tre dekorationer. Begravdekorationer. För det är typ, alltså vi får öva väldigt mycket på det för att det är typ så här det mest. Nej, vänta. Det är det som säljs mest i butik sen, om man jobbar i butik. Så det är bra man kan det liksom. Och lite synd egentligen, alltså när man tänker på att liksom, det säljs mest, då fattar man nästan liksom, så här, hur många personer som dör. Alltså man skulle kunna tro att det är typ så här vanliga buketter, men tydligen så är det liksom, liksom lite hemskt. Så. Och det kommer vi typ få göra också när vi går på praktik. Så är det fett läskigt för att jag. Liksom, jag måste ju gå och fråga den här affären. Jag måste gå och fråga den själv. Jag måste gå dit och fråga, va? För jag, liksom, visst, jag kan gå med en kompis om jag vill. Men jag vill inte gå med en kompis heller. För att då blir det så här liksom, pinsamt. Så kommer min kompis stå där och liksom lyssna när jag bara. När jag är bort mig. Liksom, bara, tar ni praktikplats? De bara, nej. Jag bara, okej. Ja, jag skulle bara kolla, vet du. Det är. Så här, arbetslivet. Eller så här. Alltså, vad ska man säga då liksom? Om de bara nej. Man bara ja okej. Nej men ja. Då. Ja. Hej då. Så bara går man. Nej men alltså allvarligt. Vad ska jag säga om de säger nej? Då får jag liksom så här. Jag försöker tänka så här. Om de säger nej. Det är liksom där, den närmaste blomsterbutiken som, alltså, som finns här hos mig. Där jag bor liksom. Så om de säger nej, liksom, vad ska jag gå då någonstans? Liksom? Då försöker jag tänka ut så här. Men kanske så här. Liksom, där eller liksom. Alltså så här, vad ska jag ta en ställe i stan? Eller ska jag liksom. Alltså, jag har ingen aning liksom. Och så tänker jag så här. Men, kanske plantagen eller blomsterlandet i, där borta i Bromma. Men det blir ändå så här. För om jag ska gå till den här som alltså, är liksom. Här där jag bor, då tar det typ, alltså, då tar det 10 minuter att gå dit. Om jag ska till blomstrande till exempel, då måste jag ta bussen. Nej, inte jävla. Så. Jag var uppe lite fyrkant där. Men vet du, alltså liksom så här, om jag ska till blomstrande till exempel, om jag ska praoa där. Praoa. Praktik, man får inte säga praoa, man måste säga praktik. APU. Arbetsplatsutbildning. fint. I alla fall. Och liksom då måste jag ta bussen. Och det tar typ så här 10 minuter kanske. Ja. Så man ska vänta på bussen också. Då kanske det tar kvart 20 minuter. Och liksom så här. Ja. Och så liksom plantagen. Visst, jag kan cykla dit om jag vill. Eller så kan jag ta bussen. Men det tar typ så här. Kvart, 20 minuter. Och så ska jag cykla. Men det tar ju typ så här en halvtimme. För mig, alltså om jag ska cykla liksom, då tar det typ en halvtimme till plantagen. Alltså så här, liksom, och jag vill inte och liksom så här, men och så tänkte jag så här, men nej, men kanske ska ta plantagen då, för att det var någon lärare och hon bara nej, men plantagen får man inte göra så här floristarbeten, utan man bara göra liksom så här, då är det allt möjligt man får göra liksom. Så jag bara, nej okej, typ såhär, bocka av det på min lista. Men jag ska se om jag kanske kan. Jag kanske kan gå med Julia i helgen. Till den där blomsteraffären där jag vill. Där jag helst vill. Praktisera. Se om de. För det är det jag ska göra först. Jag ska bara fråga om de tar emot praktikplats. Och sen måste jag göra såna papper ju, som jag får från skolan. Ja, i alla fall. Nu, jag är fett trött. Och jag ska gå ut med hundarna om typ en halvtimme. Åh, jag dör. Ja, i alla fall. Ni får det så bra. Jag kommer dö här, men jag kommer dö av trötthet. När den här. Jag kommer typ dö av trötthet om 2 timmar eller någonting. Det var skönt att det skulle vara om man fick somna på soffan. Men det är ju torsdag imorgon, så det går inte för sig.
Vi ska i alla fall sovmorgon imorgon, det är skönt. Till 10. Nice. Och sen sovmorgon på fredag också, för att vi har våran floristlektion på morgonen inställd, så då blir jag 5 över 10. Nice. Ja. Nu ska jag ta det lugnt. Så fett trött, så. Oj. Ni får det bra, så ses vi. Vi syns i vloggen. Hejdå!